ängeln Gabriel, exekutiva avdelningen, himmelska förvaltning. Detta för något? Jajamän. Ska läsa från den heliga toaloden här. Jag har ett budskap. Var inte rädd, Maria. Gud är med dig. Du ska föda en son och du ska ge honom namnet Jesus. Men hur ska det gå till? Jag har ju följt restriktionerna till punkt och pricka. Jag har inte varit i närheten av någon man. Gud ska vara med dig. Och barnet är Guds egen son. Jag vill göra som Gud vill då. Du får bli som du har sagt. Skulle jag kunna få visitkort tillbaka? Jag har inte så många där nu. Vi ses. Ska ge dem namnet Jesus. Gifta mig. Det är kul idé då. Det är 8 personers gränsen. Vid den tiden utfärdade statsepidemiolog Anders Tegnell en förordning om att hela landet skulle vaccineras. Vi har ju fått tid på 1177, du vet. Det var den första massvaccineringen sedan svininfluensan och den hölls när Löfven var ståthållare i Sverige. Och Josef, som genom sin härkomst hörde till Oskars hus, begav sig från Skaböke till Enslöv för att vaccinera sig tillsammans med Maria, sin trolovade som väntade barn och därmed var i risk. Vaccinationen imorgon. Det var inte någon. Ja. Har du munskydd med dig? Ja, du är ju i riskzonen. Så. Jag ska bara knacka på här. Har ni något ledigt rum? Vi ska se om vi måste få vila. No room! Har ni inget? Vi får titta vidare då. Här kanske det är att det finns någon plats. Ja. Och du är redo? Du har munskyddet på och allt. Ja. Hej! Vi skulle behöva någonstans att sova eller slagga. Finns det någon rum här? Vad sa? Finns det någon rum här? Sömn! Jag har inte stum! Nej, rum! Nej, jag har inte. Det är inte bra. Vi får leta, vi får gå vidare här borta. Här är en stor och fin. Det måste det finnas plats. Så. Så hon är inte för nära. Nej. Vi undrar om det finns rum här.
Vi ska på 1177, vi har fått tid, vi måste slagga någonstans nu i natt. Snälla, men chilla lite då. Tyvärr, alltså jag har fullt. Är du säker? Inte någon skrubb eller någonting liksom? Nej, alltså det här är helt knökat den här helgen alltså. Känner du någon vi kan fråga? Vänta lite. Nej, tyvärr. Det får ju liksom gå vidare då. Mm. Ska vi göra det då, Maria? Ja. Lycka till med det där då. Ja. Mm. Adjö. Ja. Nej, jag orkar inte. Vi måste ha plats. Försök. Hallå! Alltså, det börjar bli lite jobbigt nu. Ja, men, du måste kunna hjälpa oss. Du ser hur du tänker på föden nu i natt. Jag ser lite ansträngt ut, men ja. Vissa spelar ju bättre än andra. Stall. Alltså, bland hästar och skit och annat. Har du någonting? Ja, alltså, jag har ju egentligen min... fyrhjuling och min Porsche där nu, men flytta på den så får ni kanske plats. Okej, ta ner det. Det är runt hörnet här. Är det runt? Hittar ni det? Precis. Ni hittar dit. Bara följ E6an här så kommer ni fram. Okej. Okay. Mm. Ja, jättesnäll. God jul på er. Mm. Vad är det du muttrar om? Skruvar. Va? Nej, jag får inte ihop det. Ja, men... Vem är det? 1,5 meter, tack. Det är minst 2 meter, jag har precis köpt den här kostymen. Jag läser från den heliga toarullen igen. Var inte rädda. Jag kommer med en stor glädje. Idag har en frälsare fötts åt er i Oskars stad. Och han är Messias. Gå till Birkagården. Där ska ni finna ett nyfött barn som ligger lindat i en krubba. Ära åt Gud i höjden och frid på jorden åt människor som han har utvalt. Men du, vad var det där för en skumfigur? Jag vet inte. Han var rätt söt. Ja, jag vet inte. Ska vi gå och kolla vad det var han tjatar om? Vi gör det. Ja, vi gör det. Ja, nu Maria, nu är vi nog snart framme. Jag ser några få här. Ja, här är det nog som de pratar om stallet. Ja, kan du komma in där då? Ja. Så. Har du sett vilken fint barn? Ja, men det gjorde det bra. Vad skulle han heta för någonting? Jesus. Så var det jag. Jag drömde om någon som kom där och pratade med mig att du skulle få barn. Jag förstod ju ingenting, för vi har ju hållit säkerhetsavståndet. Ja. Ja. Men titta. Han hittade hit, det var ju bra. Ja. Det var ju glädjens tid. Ja, ni ser bebisen, är redan född. Grattis. Härligt att vi alla kunde samlas så här vid jul. Men var är de tre vise männen? Jag fick ett sms, ja. Det var en som var hade lite ont i halsen, så att de fick stanna hemma. Ja, hur det gick till den allra första julen kan vi aldrig riktigt veta. Men det spelar egentligen ingen roll om det var för 2000 år sedan eller om det skedde idag. Budskapet är fortfarande detsamma. Julens evangelium handlar om en Gud som kommer närmare människan. Närmare dig och mig. En Gud som vill visa på sin kärlek till oss.